Anna, du måste kolla på bolan. Om han inte pressar, pressar inte du heller. Bola annan. Halva plan, vi vilar lite. Halva plan. Nu är du Ferhat Bovic. Ferhat måste in. Kolla gibi Mert izdin var, izdin var ya. İyi fazla da. Smesti ne? Video yapınır hepsi. Ya su ya. Motos. Bro yine gemri su. Bitki bro yine. En son sonda. Okey okey. Du kan släppa an Konrad, det är bara flytta över. Det är centralt där framför elvan så inte bollen ska hamna. Så ja, jobba i centralt. Jag spelar rätt läge. Glabi! Ja, fall tillbaka, skit i den, skit i den. Han har vunnit bollen och sprungit. Hej! Stopp! Skjuta Gilles, jag kan bara. Hej, Adnan, Adnan! Du måste ta lite mer defensivt. Spela bra! Spel bort, spel bara. Tolga skor vurdu. Skor ve bigre. Fall tillbaka, fall tillbaka. Backlinjen. Vi går, flytta över lite, flytta över, vi går. Anna lite mer, ta lite mer jobb. Du får ta den när man får vila. Mark, ut! Vi går! Ut!
Spela, spela, det är ingenting. Ja, var beredda, var beredda. Kom längre. Snabbt, snabbt. Där, man ska lägga den där längre. Ja, han ska direkt. Jag nagar inte, det är fel beslut. Ja, bara känn, bara känn. Styr spelet. Här. Vila, vila, då. Halva plan, halva plan. Backa närmare varandra. Okej, kolla på, kolla på! Nika böcker, han bröter böcker in i dag. Han tog på skarvabö. Massa dig! Framför boll, framför boll, Adnan! Stanna där, det är bra. Yes. Det är bra där, Kora, stanna! Stanna! Ska jag ha en kök? Jo. Tack, man! Bilal, kom igen! Lite rörelse. Oh, den var inte dålig. Kom igen! Kom igen, Fittja! Hej! Jag jobbar, Fittja! Nå, Merkel, kontra är effektivt. Jag har inte bevärsen och kul. De har tränat på det. Det är systemet, det är systemet, det är det. Kom igen! Adam! Mösa, mösa, mösa. Mösa. Tönne! Ja, bryta, bryta bort! Snabba det, snabba det! Kom igen, Adam! Kom igen! Ja, igen, igen, igen! Ja, ja, vänt på den, vänt på den. Bra, det är bra, det är bra. Det är okej, det är okej. Vilken bra röstning, Kåre. Kåre, ja, vänt, vänt, vänt på den, vänt på den. Sam, ta mer djup! Ja, det finns bra. Det kör sex, man. Får räkna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bra Taylor, mycket bra löpning. Bra inlägg, Owen. Bra, ni sätter igång snabbt. Man får in mig till min. Jag kan få. Jipper den. Sina, Adnan, Jval Khabakma. Jabbar, ha bröt där på Jipper Tasker. Ishramask, ishramask. Ja, kom tillbaka, Mark, kom tillbaka. Lyft över, snabbare. Owen, du också. Kolla, i tjejlur tyggla vi. Vad gör han här? Vi ska ta, han är fysiskt starkare än dem. Men varför passar de små ja, pass? Jag förstår inte. Ja, fasta situationen, vi ska egentligen vara dominera. Ja. Men ska nu. Jag gick döst dig, lilla döst dig. Ännu en. Kom igen!
De matchen ser... Här, där är det. Bidde, bidde! Skjut lön! Ja! Jag har den här med Winnie Khabizen. Final! Adam, Rabina! Gör det, du, du, du! Här är Bira Bey, här är Kutsugunikan, jag har kalmat Khabi, jag har kalmat Khabi, jag har kalmat Khabi. Jag har kalmat Khabi, jag har kalmat Khabi. Adina! Adam! Adam! Come on, come on, come on, Tio, look at the ball! Şuna burada. Otta bula. Go it, go it. Mise, mise, ya şut. Ya bro! Lek ya bro. Hadi. Adam, you need to press him directly. You waited too much. So he's, you start to play, your press needs to be, you need to press him inside.